Vad sa du om de där bilderna? Så när det är såna här bilder av de här, då ska jag trycka på den. Aha. Bamse hjälper till. Det här är lille Skutt. Han gillar morötter. Om jag hade ett större morotsland kunde jag odla mer morötter, tänker lille Skutt. Men det ligger en stenbumling i vägen. Hur ska jag få bort den? Då kommer Skalman i sin självgående skottkärra. Han är uppfinnare. Kanske kan han uppfinna något som tar bort stenbumlingen. Men då ringer Skalmans mat- och sovklocka. Det är dags att sova. När Skalman sover kan inte ens 1000 kanoner väcka honom. Men vem är det som kommer nu? Det är Bamse. Lille Skutt berättar om stenbumlingen och Bamse tar en stor slurk dunderhonung. Med dunderhonung i magen blir Bamse världens starkaste björn. För en dunderladdad Bamse är det ingen konst att lyfta bort en stenbumling. När Skalman vaknat ringer hans klocka. Det är dags att äta. Tugg. Smask. Då firar de att Bamse flyttat stenbumlingen. Det blir ett riktigt morotskalas. Lyckades du trycka på de rätta ljuden i berättelsen? Tryck nu på symbolen med den tuggande lille Skutt. Kan du härma det ljudet? Kan du härma det ljudet? Nej. Tryck nu på symbolen med mat- och sovklockan. Kan du härma det ljudet? Nej. Grrr. Tryck nu på symbolen med en trumpet. Kan du härma det ljudet? Nej. Kom igen nu. Det. Mycket bra jobbat. Släpp.